Business. Nej men tjener. Hallå där. Jag är här på business. Jag är ute efter en app. Det regnar ju ute och då är det bra fiskväder. Sant. Jag är här för kontrollera trafiken. Oj! Hej! Ja, okej. Jag märker att det är inte mycket... Det är brandlarm och grejer här. Jag hör röster överallt. Jag brukar också höra röster. Oj. Max, du ser den här högen med pappren. Den som är innan lunchen. Förstår du? Ja, okej. När jag kommer tillbaka ska den här vara slut. Hej Duno, vad vill du också ge mig pappersarbeten? Nej, jag tänkte så här. Alltså jag har en business-idé så vi kan slippa arbeta här. Ja, okej. Vad är det för idé? Ja, jag har inte kommit på idén än, men jag har en idé. Okej, vad är det för idé då? Ja, är det att betala tack eller skatta mig? Så går jag med på det. Jag tror att det finns skatt där borta, nere i källaren. Oj! Åh herregud, vi måste härifrån. Ja, jag följer med dig. Åh nej. Är det en fin peng? Hur mycket pengar de helst? Det är som att taxen vill att jag ska ha en taxi. Det var min businessplan där hela tiden. Där! Oh my god! Max! Emil? Du har gjort klart papperna, men jag har en ännu viktigare sak. Detektiven är död. Jag har detektivens pilbåge. Men jag har också information. För jag såg nämligen en av er döda. Varför tittar du på mig? Va? Alltså grejen är att jag och Max var ju tillsammans. Så jag vet ju att det är skoffer. Okej. Nej, han ska titta på mig. Är du säker på att det är skoffer? Ja. Max, vart var du igår kväll klockan 7 på kvällen? Igår klockan 7 var jag i soffan och åt havsbågar. Du då skoffer? Jag springer runt och vet att Musk ska kunna fiska hela tiden. Det låter suspekt. Du då? Ja, jag planerar businessplaner. Nej, men skoffer! Du, Max kan bevisa det, för han har blivit rik på mina businessplaner. Ja, du vet, Duno-aktien, den gick ju 7% på när vi... Yeah, let's go! Vad är det för mörkret då? Jag vet inte, det finns väl ingen mörkret här. Det är alltid ljust. Åh, vad gör jag? Tog honom. Nej! Problemet med min mail är att jag lyckas inte logga in. Hej. Vart ligger konferensrummet? Jag är ny här. Det ligger, vet du, om man klickar på den här knappen kommer man till konferensrummet. Ja. Här är konferensrummet. Nej, nu lurar du mig. Kaffe? Ja, jättegärna. Chefen, sorry. Nej, jag är bara mig själv. Okay? Jag är ingen chef längre. Jag bara tackar någon för chef. Hallå. Hej. Vill du ha en kaffe? Kaffe? Någon som vill ha kaffe? Jag säljer kaffe. Jag säljer. Det är säkert. Hur mycket kostar en kaffe? Ja, den kostar 15. Jag har bara 2. Okej, men du kan få rabatt en. Tack. Det var ju kallt kaffe. Ja, men du betalar ju bara en. Men va? Okej. Jag gillar pengar. Här står du och svinger ut. Ja, men jag måste hålla koll på er om de blir mördade där nere. Ja, men jag vill inte mörda. Jag kommer på torsdag och leverera. Där, Maxbox. Ja. Det är du nu. Va? Fan, tänk på. Nej. Jag är inte du, jag är inte. Snälla. Nej! Let's go! Vi såg du nu mördarna. Jag tror att min kniv är i. Nej. Hallå du, jag har rykten. Ja, vadå? Rykten? Du, vänta, Max. Om du står mot väggen, vill du se hur snabb jag är på att springa? Nej! Olof heter du inte. Duno! Jag är en människa. Eller jag är Duno. Jag är hej. Men, varför? Jag är polis! Så här är det.
Jag är en tidsresenär. Och jag har kommit. Nej. Döden. Nej. Döden. Varför ser jag två män med pilbågar? Ja, jag tänkte säga samma. Men så här, jag är en tidsresenär. Och jag har kommit till er för att... Kan jag få avsluta min mening? Jag är en... Har du hört att det är post? Jag går med mig nu. Normalt sett är det mycket mycket följare. Hallå, vart tog den vägen? Det där repsteg. Släpp ner ditt hår, Rapunzel. Oh, yes! Nej! Åh, nej! Vinner jag! Vart är Olof förresten? Han är säkert död. Men död, det är ju precis vad en mördare hade sagt. Ja, nej men inte så. Nej. Varför skulle han vara död då? Men Skroffer, ja? Visa kniven. Du kan ju döda den här. Jag men på riktigt, kan inte göra det. Kan, alltså på riktigt, mördare, kan ni mörda? Så han kommer inte veta någonting ändå. Ja, okej då. Oj! Oj, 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 vi ramlade ner framför en mördare. Har du en riktig pilbåge, Max, eller är det fake? Oj, oj. Det där är lite svårt. Wow! Ja, vi är eller är färgen blå? Nej, det består av luft. Men det står inte att snacka här om det. Vi har ett mordfall att lösa. Jag har vetat om att det... Vem har blivit mördad? Vart? Jag vet att vi löser det här. De alla ställer sig tillsammans. Och sen, jag har en målsökande pil. Så den kommer skjuta mördaren. Stå och se det. Ja. Smash här. Åh! Åh! Jag ska... Ja, runda två. Den där känns ju sådär. Ja, runda två då. Oh my god. Nej! Nej! Va? Va? Hej. Det är en död kropp här. Va? Är det en död kropp här? Snart. Here's to me. Tror du inte Linda mår bra? Ja. Ja, ah, det är Max, nej. det är Max! Hjälp, hjälp Max! Tack, han är där, Det är mördaren, han mördade Olof. Det är ett trick. Och det ska filmas till... Lita inte... Åh, döda den där! Attans! Som har en pilbåge, eller var det Linda? Det var väl kanske... Fast nej, det har inte stopp. Det var Linda kunde det ha varit han. Jaha, men... Åh! Bra. Okej, nice. Oj, oj. Då där. Hej. Hej. Hallå! Jag behöver en frivillig. Jag. Frivillig till vad? Till en grej på mitt kontor. Jag. Ja, bra. Följ med. Vem av er hoppade ner där sist? Emil. Bra, jag tror jag. Vadå? Då är det nog Emil som är mördaren, för det ligger lik här borta. Oh my god. Jag tror det är Linda som försöker men det vet du, jag kraschar ju när jag hör den, så jag kan inte... Det är Linda! Stackarn, han vill inte ens vara med i en sekund när han dör av Linda. Men Linda, kan inte du vara med i min TikTok? Mm. Ja, kom, vi ska göra en TikTok. Ding, tjala bing, tjala tjo! Nej! Kolla, gör du den där? Det funkar idag igen! Du försökte spola ner! Jag har inte nått i bågen. Nej.